Vårt folkboende bygger vi med hållbart byggande med godkända material, miljömärkta material. Vi bygger svanenmärkt och energieffektivt. Vi har ljusa, trevliga lägenheter där det är trevligt att bo och där det är kvadratsmart. Välkommen in i NCC:s folkboende. Jag befinner mig i kvarteret Klippblocket. Vi kommer bygga precis likadana lägenheter som här i kvarteret Älgen på Skallberget. Den här lägenheten har en öppen planlösning mellan hall, kök och vardagsrum. I det här trevliga köket kan det vara du som står och lagar mat och kanske serverar din familj och dina vänner. Kanske tar frukostbrickan in till något av sovrummen som ligger nära inpå. Den stora trevliga tvättstugan är mycket uppskattad då den har bra maskiner och ligger på markplan. När vi från Mimer ska göra ett tillägg i ett sånt här område, då gör vi det med stor varsamhet. Vi är i utkanten av området på en före detta parkeringsplats. Vi bygger ett hus som vi tycker harmonierar väldigt bra med övrig bebyggelse. Och vi ser fram emot att nya generationer av hyresgäster kommer att trivas här. Att deras barn kommer att växa upp och leka mellan tallarna på samma sätt som tidigare generationer har gjort.